förväntar mig att när jag träffar rätt person att det verkligen bara ska kännas så här. Hur träffar man den rätta? Idag finns det fler singlar än någonsin. Det finns ju så fruktansvärt många sätt att hitta den rätta idag. Jag tror det är det som är problemet. Och hur länge kan man egentligen vänta med att skaffa barn? Jag är inte intresserad av att gå ut på stan och hitta en kille och ligga med för en kväll. Dokument inifrån, den svåra kärleken, söndag i tvåan. Vi tappade vår päls och började tänka. Without losing hair, we wouldn't have been able to evolve the big brains that characterize us today and that really make us the modern human species that we are. Den nakna sanningen, nyckeln till vår utveckling. Please begin. The mammal that's got the largest brain also possessed the most powerful cooling system of any mammal to protect it. Range your discomfort. När människan tappade sin päls, vetenskapens värld, måndag i tvåan. Krig och fred. Snart i ettan. Att vara förälder kan både vara otroligt svårt och alldeles underbart. Och att vara barn är antagligen precis likadant. Tror du att du och din familj skulle behöva lite handfasta råd och tips för att få en bättre vardag? Ja, i höst kommer en ny programserie med en av Sveriges främsta familjeterapeuter, Louise Hallin. Och hon kommer att hjälpa oss föräldrar i vardagslivet. Vill du och din familj vara med? Maila till Linda och Louise, @svt.se eller ring. Finalklart i SM-handbollen kan Skövde rubba oslagbara Sävehof. Och vem är starkast av Alingsås och Guif? Följ guldjakten direkt från Globen. SM-finalerna i handboll i SVT. Vem ska äga rätten till marken, jakten och fisket? Det är en av de stora frågorna när valet till Sametinget avgörs den 17 maj. SVT ger dig bakgrunden, belyser de stora frågorna och följer upp Sametingsvalet. Så här regeringen ville ha det. Säsongstart för Agenda. Vad betyder det i konkret politik? Strunt i vad ni vill. Vad tror ni blir följden av det vi ser nu? Var det så smart det där? Samtal eller debatt. Alltid med veckans hetaste frågor. Och det är ingen långsiktig stabil överenskommelse. Jag sitter inte här och säger att detta är enkelt för dem. Jag sa det här är mycket en symboldebatt. Det spelar ingen roll om man är kvinna eller inte. Säger en man. Agenda. Säsongstart nu på söndag i tvåan. It's competition that often drives firms to do great things. Ett företag gör sig inte ett namn utan att ta risker. The real power of advertising moment. Men även de bästa gör fel. And then of course the power of the press kicks in. He never understood that at all. Mardrömmar i affärsvärlden. The episode cost the company 45 million pounds. Fredag 21.00 i Kunskapskanalen. Växter skapade jorden. It's a whole new story about our earth. Filmad med revolutionerande teknik. Told through remarkable images. Captured for the very first time. Serien fortsätter på måndag klockan 20 i tvåan. Jessica Gedin är redo för en ny säsong. Kan du inte berätta bara lite vad det handlar om för smulor till oss hungrande? We're trying to produce books that people love and we try to make them great. Heta böcker och litteratur i alla dess former. Nusk har jag nog inget emot. Babel startar söndag 2 september i tvåan.
Den östtyska säkerhetstjänsten Stasi hade på 80-talet över en kvarts miljon anställda och agenter som bevakade den egna befolkningen. Filmklubben besöker idag en inte alltför avlägsen tid. Hej och välkomna till Filmklubben. En av de största